Blast through the cabin wall. Blast through the cabin wall? Okay. What the fuck? Var ska vi? Vi ska gå upp. Jag öppnar ju upp dörren här. Ah, men vänta på mig tills jag... Var det någonstans? Ah, fuck. Jag gick till trappan igen. Okej. Vilken trappa då? Där jag öppnar den här dörren. Där vi var precis. Da. Motsatta sidan, tror jag. Nej, var är du? Men jag är precis där vi var. Där vi var alldeles nyss. Gick upp för trappan. Gick du direkt till höger eller vänster då? Vad för trappa? Stegen, vet du? Ja, den gick upp. Gå dit igen. Ja, ah, nu ser jag. Ja, vi öppnar ju dörren här nere. Aha! Baby. GG. Ser vad vi här. Ja, vi kommer nog behöva en access code där, tror jag. Access code? Prova om det är 30-0 lätt, för det känns som att det är standard för alla nya vanor. Okej, hopp om det. Det var inte 30-0 lätt. Fan. kan vi ha sönder det här? Holy jävlar! Kolla utanför. Nice! Herregud, hur fan ska vi klara det här? Det är fasen alltså, okay, vi vinner. I get you back, brother. Ska få din jävel! Nja! Nja! Okej, okay, där har vi någon explosiv. Vart ska vi... Hörde du det där eller? Nej. Det är någon som bara... Can I please? Men hallå, vänta, nu blir det läskigt här. Ta den här grejen. Nästa objektiv är blast through the cabin wall. Så vi ska troligen ut. Ja. Men ta den här. Men alltså, jag kan inte plocka upp den. Vi kanske ska förstöra den där. Ah, det gick inte okay. Upp. Nej. Ska jag ta skottet? Nej, jag tar skott med min pistol istället. Okej, okay, vänta. Fan, vad läskigt. Okej, okay, kör. Är det redo då? Ja. Let's fucking go! Okej, okay, om vi hittar access code, vi går tillbaka dit och kommer in. Om jag har tur kanske det finns vapen eller något. Jag tar den. Nästa, det är här vi ska vara här då. Oh jävlar, den där är så nice. Yes, vad är det här? Okej. Okay. Vad var det? En svets. Vad fan ska vi den till? What the fuck? Ah, ja, men jag tar med den i alla fall. Do it. You never know. Jag spelar dem. I got 7 loads left. Har du ficklampa på den? Yes. Du vill inte lysa med den, tror du? För det där är upp där och bara. Gör det. Oh, nej. What the f... Du kan ta om honom. Ta om honom. Oh. Nej! Du är inte infekterad, va? Nej, jag känner inte av något i alla fall. Bra. Ska jag ta honom? Gör det. Okej, kolla om jag kan ta den där tjejen bara. Okej. Okay. Yes. Sorry. Okej, okay, här var det många. Yes. Jag tar en bakom oss bara så vi inte blir... Shit, jag har ingen ammo kvar i min sån här. Okej, okay, jag har rätt mycket ammo så jag tror jag kan fixa bra. Det här. Jag tar några här bara. Gud vad mekig den här låten jämfört med din alltså. Ja, eller hur? Okej, okay, jag tar ett skott här bra. Ja. Den där låter så jävla fin alltså. Alltså, den är underbar. Fast jag tror inte jag såg en springande skit där. Jag är beredd i så fall om det kommer någon. Jag stänger. Nej, det gick inte. Okej, jag har det bakom dig. Jag tycker inte om det där gråtande djuret alltså. Det är en till shotgun här inne. Och anti-zombie-pilar. Bra, det behöver vi. Vad gjorde du? Jag råkade skjuta av den. Lite nervig på fingrarna. Right. Tog du inte där pillerna eller? Ja, jag tog dem. Bra. Jag har en på mig också, tror jag. Dude, det är medkit här också. Oh, nice! Jag har dock redan ett, så jag kan inte ta det. All right. Alltså, jag är inte pepp på att gå ut. Du, det är inte jag heller, man ska helt ärlig med. Så fort vi har smashat den där så är det ju... Då är det ju parties. Ja. Liksom. Men vad är det för kod då? Jag vet inte. Alltså, frågan är... Om vi ska hitta... Och liksom, vad ska du... Det är ju en nyckel. Du måste ha en nyckel. Har du Wender? Vi ska inte bara ha sänder den, tror du. Vad är det nu? Jag har inte jättemycket ammo. Vänta, min okay. Svets. Ska jag göra något? Ska jag prova? Prova med svetsen. Se om det går. Om går något. Vänta, jag gör något. Ja, du satte på det nu. Okej. Okay. Vi provar vad som händer bara. Ja. Fy fan, asså! Oh, there we go. Okej.
Ska jag skjuta? Jag har shotgun, den sprider sig lite, vet du. Vänta, jag tar den första så här, okay. Som är här. Jag tror det bara... lugnt där nu, ja, alltså. Ja, jag tror nästan bara... Oh shit, han fick mig, han slog mig. Kan vi slå? Kan han slå, eller? Okej, backa, jag måste ladda dem. Ja, backa. Nu tar vi verkligen... vi tar det lugnt här nu. Ja. Okej, det är bra. Jag måste ta pillerna. Ja, gör det. Ah. Jag är frisk. Oh, akta! Det är lugnt, Det här är mitt sista skott, Kim. Jag har inga ammo kvar. Min det är sista. Ja, that's it. All right. Okej. Okay. Jag slänger iväg med den. Jag tar din sledgehammer. Gör det. Bra. Du, okay, svetsen! Ska vi prova att ta den och öppna där nyckelkombinationen är? Nej, jag tror vi måste väl ha en nyckelkombination för den, va? Men säkert. Det borde men, men det kanske är det vi ska göra. Vi kanske ska gå ut här, hämta något. Eller vad står det i objektiv nu? Reconnect the telegraph line. Men du, jag tänker chansa. Okej, jag testar det. Alltså, det är inget att förlora på det. Nej, absolut inte. Fan, det är två zombies här som bara väntar på mig. Yes, jag kommer tillbaka. Ska se om det är något här. Kom igen då. M4, ska vi springa hem till den? Kolla om du kan ta den. Fast vänta, var var det någonstans? Det var längst upp i rummet. Okej, men jag stannar kvar här och bara rensar lite så att inte så många när vi försöker gå ut sen.